Jag måste verkligen ha checklistan. Ja, ah, 3, 2. Hej. Vad var det? Men bara playa inte och spela in. Hej och välkommen till Lesboland podd i kväll dag med er. Känns morgon. Whatever. Veckans podd med er. Ja, jag Blondie. Och jag Trin. What the church is all about. Because this made it a one on. Hej Trin! Hej! Det är lite flubbig på det, känner jag. Alltså, seg och trött och jag bara... Jag fortfarande, jag går inte med på att jag har förkylt någonsin. Så det är pollen. Även om det är vinter. Japp, det är pollen året runt. Någonstans på jorden är det pollen. Så jag kan säga väl ursäkt redan i förväg till att jag kommer väl hosta lite grann här och där. Mm. Jag är jätteledsen, fortfarande missar dina matcher. Ja. So sorry, I feel like a shady friend. Jag är glad att vi inte dejtar, för du hade varit shady flickvän. Mm, som jag hade innan, eller? Oh my god! You got some shade, girl! Nej, men inte bara så, men alltså, det är sant. Ingen. Och folk bara förväntar sig en jävla massa och sen kan inte... Leverera på. Nej, precis. Mm. Jag bara, det är alla relationer, bägge kärleks, vänskaps, familj. Det ska vara two-way street, inte one-way street, liksom. Nej, jag har umgått så mycket med mina killar som är... Som följer lagen. De sorters killar är väldigt mycket don't show feelings. Och genom att jag har haft typ, ja men typ whatever, och haft de killarna i mitt liv, så har jag ändå haft den här fasaden inte visa känslor. Mm. Du vet, och det har krävt ännu mer för att jag var den enda tjejen i gänget. Mm. Så att för mig så var det liksom, ta för dem. Walk it off. Don't act like a bitch. Alltså förstår du? Så att det där är ändå inprintat hos mig att inte visa känslor. Så jag har svårt med att folk jag inte bryr mig om. Det är ungefär som jag sa, boys don't cry. Och sen har du stämtat dig själv som en boy. Oh yeah. Ja, det är typ det. Men alltså jag kan säga så här. Många av mina killkompisar tycker att jag har bigger balls än många killar där ute. Det har du också, så. Din vänsterpunkt. För er som vill veta min vänsterpunkt får ni scrolla ner i, vad är det, 2-3 avsnitt tillbaka. Eller, du har gjort en ny grej som jag verkligen älskar med oss. Att för någon vecka sedan så kom du till mig och du sa att du var sjuk för potningen eller vad det var. Eller hade inte tid, ah, whatever. Make up an excuse. Och sen då gången efter vi träffades så sa du, vi var ute och fika och så sa du, jag måste vara ärlig mot en sak. Jag vill inte att vi ska ljuga för varandra och säga att vi inte... Kan vi inte bara säga, idag är inte en bra dag. Istället för att ha bara massa dåliga ursäkter varför vi inte ska göra det. Men det känns liksom som jag sa, liksom att, alltså, det känns att om man avbokar någonting och om ursäkten är bara det att man mår dåligt, man har haft dålig dag, så blir det liksom, säger man det så kommer folk oftast typ pusha på. Ja, men det liksom, upp, liksom. Jag bara, men det är liksom, det är lugnt, kom ändå. Jag ska få det att må bättre. Jag bara, nej, jag är ledsen, låt mig vara ledsen, jag vill inte. Och det är det liksom, då blir det tjafs över det och man bara, det här hjälper inte, det hjälper inte, jag mår inte bättre, jag lovar. Vi gjorde ju testet, man kan göra test. På nätet. 33 frågor. Japp. Jag kan länka det här på själva videon på vår YouTube-kanal, så kan ni gå in och göra testet. Och vet du, jag ska bara tillägga, enligt den så är det liksom att de flesta människor har primärt en, maximalt två kärleksspråk. Alltså en eller två som är verkligen mycket, mycket, alltså mycket viktigare än de andra. Om kärleksspråken i relationerna och ifall man har väldigt, väldigt olika kärleksspråk från sin partner som är latent. Om man kan ändra sig själv och om man hittar en kompromiss kan man hitta liksom en... mildare väg eller blir alla olyckliga helt enkelt och känner sig oälskade. Mm. Vad står du när det kommer till det? Jag tror att det beror helt på individerna. Jag tror jag har varit med om det när det inte går. Mm. Lösa, och sen finns det gånger där det går. Jag vet alltså, min senaste relation
Vi hade väldigt, väldigt olika kärleksspråk. För henne var väldigt viktigt just det här med bekräftande ord. Mm. Bekräftelse. För mig är den ganska väldigt lågt viktig. Och jag är inte liksom... Jag... Det var mitt fel lite grann där. Jag kunde inte ge det mer. Du var dålig på att ge det hon behövde? Ja, precis. Okay. Jag var dålig på att visa kärlek till henne på sättet hon skulle känna sig älskad. Mm. Och det resulterade nog... Det är nog därför det resulterade med att hon blev väldigt svartsjuk och osäker. För hon var osäker på min kärlek. Ja, men det är det jag tänkte precis fråga. Men du... har... Om man inte ger varandra tillräckligt mycket bekräftelse, är det då svartsjukan kommer fram? Nej, jag tror svartsjukan kommer fram när era kärleksspråk inte matchar. Det vill säga, jag har sett att du visar kärlek. Din partner kommer inte se det. På samma sätt. Hon kommer inte känna sig älskad. Mm. Men ger du rätt sätt... Liksom, visar du kärlek på rätt sätt som din partner faktiskt känner sig älskad, så blir det inte att din partner blir osäker och svartsjuk. Så jag tror, ja, men det är det. Vissa, om hon bara prioriterar det som nummer ett och det är liksom helt nummer ett, kan vara lite olika. Men jag känner så här, säg inte till mig 150 gånger jag älskar dig. Alltså till slut, eller ordet förlåt. Mm. Ordet förlåt är det värsta ordet jag vet. Ja. För att jag får höra det så ofta. Och så gör de exakt samma skit. Mm. Gång på gång. Alltså inklusive vänner, inklusive familjemedlemmar eller sambo. Ordet förlåt har absolut tappat alltså, värdigheten på det. För att när jag säger förlåt... Det betyder ingenting. Nej, tack. För att jag liksom... Men säger man någonting för ofta så för mig så blir det så här... Säg det mer sällan och visa. Men jag är också så här... Nej, men om jag känner inte att jag älskar... Ja, jo, men du får ju fan följa med vart jag går. Jag vill ha dig här. Mm. Jag kommer hem. Mm. Jag går och lägger mig med dig. Om du inte känner dig älskad... Then probably... Du måste kolla upp eller prata med någon. Nej, för att det är just det. Vissa behöver ju liksom just när det kommer till dem som behöver ha de där orden. Just så bekräftande orden. Mm. Och allt annat är liksom... 5 poäng mindre, men liksom det här att få sina bekräftelse, alltså jag vet att mitt test i Stockholm bekräftelse var väldigt, väldigt viktig. Men grejen är den att jag tror inte det är viktigt för mig egentligen. Nej. Jag vill inte höra, jag älskar dig. Jag vill se att vi kan prata om saker och ting. Jag vill se att vi kan ha en diskussion. Jag vill se att du faktiskt stimulerar min hjärna och inte bara min fitta. Nej. För att stimulera min fitta kan en vibrator också göra, som är... Du är celldöd. Så att... För mig så är det viktigare på det sättet. Jag vill inte höra jag älskar dig 150 gånger. Absolut inte. Jag blir hellre glad att man kanske säger det mer sällan. Mm. Fast bara du vet när det är som du vet man får den här rushen du vet i kroppen. Man bara, du gör någonting jättegulligt. Man bara, fan vad jag älskar dig. Ja. Förstår du? Och när någon säger så till mig. Då blir jag såhär, oh my god. That person really loves me. Mm. Jag älskar dig gumman. Jag älskar dig hjärtat. Jag älskar dig. Fan vad jag älskar dig. Du är min älskling, jag älskar dig. Fuck you och din älskling. Get the fuck out of my face before I smash it. Ja, men då är... Men var står du nu då? Du tror då att alltså, man kan få det funka eller det är bra när man är olika, men... Jag tror att om båda är mogna nog... Det är också det handlar väldigt mycket om mognad. Är du mogen nog i dig själv, trygg i dig själv, du kommer inte behöva höra ordet jag älskar dig. Ja, men nu fokuserar du bara på den kärleksspråket. Men det finns ju 5 andra och liksom... Jag glömde bort vad var det med då? Ja, det är kvalitetstid. Absolut. Jag tycker det är... Trosberöring och... Jag skulle själv hellre bli glad av allt det här. Lite större, men färre. Inte för ofta. Whatever den är. Verkligen så det är gåva, kvalitetstid, beröring. Om det är beröring, se till att det är bra beröring. Och inte bara kladda på varandra. Om det är en gåva, se till att det är du vet, genomtänkt gåva. Men inte smågåvor hela tiden. Om det är det ena, det andra. Förstår du? Hellre färre, men att det betyder något. Ja, absolut. Jag har ju liksom också... Med åren, jag har ju blivit rimligare med mina...
kärleksspråk. Mm. Alltså, förr i tiden, för mig, det här med kvalitetstid och beröring, det skulle betyda att vi ses 7 dagar i veckan och ligger varje kväll och helst kollar film innan och skedar och sen skedar hela natten. Det är liksom, det är så liksom så. Men nu, så dumpat din näs. Ja, men jag bara, jag har blivit rimligare. Nu är det 5 dagar i veckan. Jag kan acceptera alltså minst 2 dagar i veckan vill jag ses. Okej, okay, det är liksom, okay, det är rimligt. Jag tycker det är rimligt. Mm. Alltså, det borde inte vara liksom jättekonstigt. Jag bara, att ses en gång i veckan, det blir liksom ofta stå säkert helg. Och då blir jag en helgtjej och jag vill inte vara din helg underhållning. Det är inte en relation, det är inte kärleksrelation för mig. Okay, Det är liksom, alltså, jag kan ha en KK som jag träffar mer gånger och få mer kvalitetstid och mer beröring. Mm. Så jag bara, det är inte en kärleksrelation. Jag skulle inte, det är nu därför jag bara, nu när vi börjar prata om det här ämnet. Mm. Jag är väldigt osäker om det kan gå liksom lösa, för att hennes kärleksspråk är helt annan. Nu när jag tänker på det. Jag dejtade en tjej för flera år sedan. Oj, det är några år sedan nu. Jag tror, ja, whatever. Och hon pratade helt annat språk än vad jag gjorde. Hon visade, oh my god, hon visade på verkligen sitt sätt. Okej, okay. Vad var hennes sätt? Gifts? Nope. Beröring? Only when she's drunk. But good beröring. och det här närhet. Ja, vi kunde sitta och ligga och prata hur länge som helst. When she was drunk. Okay. För hon hade svårt att visa känslor. Så att det gjorde ju så att jag kände att hon kanske inte kände likadant som mig. Jag kände att jag kanske hade mer känslor. Men det gjorde ju mig osäker på det här planen. Idag så tror jag förstår henne på ett annat sätt. Because we're friends now. Och idag så förstår jag sättet hon är på. Att nej, hon gillar att I reach out. Jag säger vad jag vill. Hon sitter inte där och försöker liksom trycka allt det här för mig. Om inte jag begär det. Och jag kunde inte med att begära saker. För jag är sån här, jag tänkte, kan du ta på mig? Kan du röra mig? Kan jag få en blod? Alltså för mig så funkar inte det så. Så att där pratade vi väldigt olika. Mm. Idag hade jag börjat ha en relation med henne idag. Nu, så tror jag det hade funkat på ett annat sätt. Men alltså då menar du, hade du sagt det sättet du vill ha? Alltså du vill att hon ska visa kärlek på det här eller det här eller det här sättet. Hade hon gjort det? Ja, det tror jag. Ja, men då är det inget problem. Men alltså i min sits, jag tänker med det. Att jag ser det som kärlek bara om du gör tid för mig och visar det fysiskt liksom. Men om personen inte klarar av det. Om personen verkligen inte kan prata det språket. Alltså som har kanske tid att träffas en gång i veckan eller varannan vecka. Och sen liksom är det mest liksom att men vi kan vara i samma rum. Men alltså behöver inte liksom sitta rejtan tajtan. Och det är liksom bara om man skedar något så är det du som visar det. Och du personen i frågan. Är kall tillbaka. Ja, precis. Ja, den är ju svår. Alltså jag tror, som sagt, jag håller faktiskt fast på det. Jag tror att det handlar om kommunikation. Lika mycket som du förväntar dig att en person ska ändras för dig, så ska du kunna acceptera för att personen är den är. Mm. Hänger du med? Och jag tror att ju så äldre man blir, jag lovar dig, för att jag har varit väldigt klängig vid perioder i mitt liv. Jag har varit väldigt bekräftelsehora. Men när man står själv stadigt på jorden och man lär känna sin partner, på riktigt lär känna sin partner. Och man vet, om man har den diskussionen, var står du, var står jag, det här behöver jag, kan vi mötas halvvägs? Har man de här diskussionerna så tror jag faktiskt att olika språk kan ge det styrkare. Men har man inte den där att kunna kommunicera med varandra, har man inte det här att man kan faktiskt öppna sig själv och säga var man står, eller mötas halvvägs. Om du gör det här för mig, om du bara gör det här är vad jag verkligen behöver, så kan jag göra det här för dig fast det är jobbigt för mig. Ge och ta. Mm. Så tror jag att det är en helt annan grej. Men det är det att folk... Ja, men jag tror att du
ha din åsikt om det här. För att du är väldigt mycket mer mitt emellan allting. Du är liksom, jag vill ha lite grann av allting. Men inte övertrivet av någonting. Kan vara det. Så du har ju inte det att du verkligen... Men det här är det enda jag behöver. Mm. Om jag inte får det, så liksom... Då känner jag inte mig älskad. Alltså jag tror också det är bara för att alla de här... Okej, kanske för att jag inte behöver höga doser av allting. Så kan jag känna att jag får det av familjemedlemmar och vänner. Så du får det ändå lite grann av det. Exakt. Mm. Så det är väl, jag tror det är det. Jag har designat mitt liv så jävla bra nu den senaste tiden. Att jag gör precis vad jag vill. Jag har vårdställat bland vänner. Mm. Jag menar inte att jag vårdställar och bara, du får dra mitt liv, fuck you. Nej, utan det är mer så här, I don't call you as often. Om vi träffas, det är klart vi har en trevlig, du vet, hej, hur mår du? Jag mår bra, du vet. Jag gillar inte drama längre. Jag har kommit in i den här världen. Alltså, jag bara fuck it. Och jag tror att genom att jag själv är bland folk som uppskattar mig idag, istället för att ta min energi, så får jag den där bekräftelsen, eller så får jag tillbaka.